Jag är styrelseordförande i ett bolag som heter Cibus, jag heter Patrik Gylling. Uh, Cibus är ett fastighetsbolag uh, som är listat på Stockholmsbörsen i First North. Uh, men alla fastigheter är belägna i Finland. Och, uh, det är ett eurobolag, så all uh, bokföring sker i euro. Alla kassaflöden är i euro och utdelningen bestäms i, i, i euro. Så det är den valutan jag kommer att behandla idag. Uh, jag kommer först att gå igenom en liten kort introduktion till vad Sibus är och varför vi finns till. Och, och sen tittar vi på lite finansiella siffror i slutet. Det här är ungefär 20-25 minuter. Så finns det, mm, äh, kommer jag att svara på några frågor. Uh, innan vi går in på själva bolaget så är det bra att börja med lite bilder. Fastigheter är, är något väldigt greppbart, någonting väldigt konkret. Uh, och då är det ofta bra att att börja med att kolla på uh, hur de fastigheterna ser ut. Uh, Sibus uh, äger enbart dagligvaruhandelsfastigheter. Uh, uh, Sibus har 132 uh, fastigheter. Uh, och, um, de är alla ungefär lika stora. Den typiska fastigheten är ungefär 3000 kvadratmeter stor. Så de är inte jättestora men det finns väldigt, väldigt många av dem. Uh, så ni kan föreställa er en ICA Supermarket. Det, det är den typen av fastigheter vi har. De mest typiska fastigheterna uh, är uh, fristående byggnader, där vi äger hela byggnaden. Uh, och det kan finnas andra hyresgäster än uh, själva supermarketen eller matbutiken. Men i så fall är det frågan om en liten blombutik, en butik, kanske något apotek eller något sånt, kanske en liten restaurang. Så, så den allra, allra största majoriteten av kassaflödet, mer än 80% per fastighet i medeltal, kommer från äh, dagligvaruhandeln. Äh, så det här är en väldigt, väldigt äh, likformad portfölj. Äh, det är en väldigt stor portfölj. Äh, vi är en liten anomali på, på First North. Vi är egentligen för stora för den listan. Men, äh, av vissa tekniska orsaker så äh, finns vi ännu inte på huvudlistan. Men vårt mål är att inom ett par år komma in på huvudlistan. Så att, äh, det är också en intressant infallsvinkel. Vi har, äh, äh, nu gjorde vi ett tilläggsförvärv faktiskt idag. Äh, så de siffrorna saknas från, från det här. Så det här visar hur portföljen såg ut igår. Äh, 126 fastigheter, ett fastighetsvärde på 785 miljoner euro. Vi gjorde ett förvärv idag för ungefär 43 miljoner euro och sex stycken fastigheter till. Så i dagens läge har vi 132 fastigheter. Äh, dryga 450 000 kvadratmeter och äh, 11 euro per aktie är vårt äh, substansvärde. Äh, 45,8 miljoner var driftnetto då för den här portföljen som det såg ut tidigare. Äh, och vi är ett högutdelningsbolag. Vi delar ut 8 procent på börsvisningspriset äh, i mars. Äh, nu i dagens läge har börskursen stigit lite. Så den här utdelningsprocenten blir ungefär 7,7% äh, på dagens kurs. Äh, men, men fortfarande en väldigt, väldigt hög utdelning. Vi ger kvartalsvisa utdelningar. Vi har redan delat ut en äh, sån kvartal, äh, 20 cent. Äh, och nästa utdelning sker vid årsskiftet. Och sen kommer det med tre månaders mellanrum efter det. Uh, vi har en massa fastigheter, en massa kvadratmeter, men uh, det som gör portföljen väldigt lätt att greppa är att vi egentligen bara har tre hyresgäster. Det är de tre bästa hyresgästerna man kan tänka sig i Finland. Uh, Kesko och S-gruppen är renodlade uh, matbutiker. Stockmanni är en äh, lågprishandelsbutik som säljer dagligvaruhandel i lite bredare sortiment än enbart äh, mat. Äh, de tre står för ungefär 92 procent av våra fastigheter. Äh, så det är väldigt enkelt att hantera den här fastigheten. Därutöver har vi ännu ytterligare 4% procent av övriga dagligvaruhandelsoperatörer som Lidl och, och så vidare. Så är väldigt, väldigt enkelt. De har väldigt, väldigt äh, kreditvärdiga hyresgäster. Om vi då går in på att varför, varför vi finns, så kan vi börja med att kolla på hur marknaden såg ut för ungefär fem år sedan. Den bakgrunden till den portföljen är att mitt bolag har byggt upp den här portföljen i, i ungefär i fyra år. Och så introducerar vi den på börsen på, på, på våren. Och när vi såg på marknaden för fyra år sedan i Finland, så såg vi att den här typen av fastigheter Ägdes. Det fanns inga stora ägare. De ägdes alltid enskilt. Uh, eller i små portföljer av kanske två till fem fastigheter. Och ifall man äger fastigheter av den här typen på det sättet, så blir riskkoncentrationen väldigt, väldigt hög. För det finns bara ett väldigt begränsat antal hyresgäster. Så att uh, även om de alla är kreditvärdiga och betalar alltid hyran i, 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 i tid, så när kontraktet är slut, så har man en, är man i en väldigt, väldigt svag förhandlingsposition gentemot hyresgästen. Om man äger bara en, eller två eller tre fastigheter. Och De kan alltid utnyttja den här situationen uh, och, uh, och i, i uh, förhandlingarna gällande hyreskontrakten. Och det här gör att det är väldigt svårt att få finansiering. Bankfinansiering till det här. Bankerna förstår att det är en riskfylld investering. Och därför har det här traditionellt sett alltid varit en hög risk, hög avkastningsform uh, uh, av investering. Men allt det här ändras när man har en stor portfölj som Sibus. För då har man ingen riskkoncentration som är av betydelse. Vår största fastighet representerar mindre än 3% av vårt driftnetto. Så ingen fastighet, inget kontrakt, ingen enskild kontrakt är av någon större betydelse. Och det här gör att istället för att man har en svag förhandlingsposition, så blir man en samarbetspartner. En väldigt intressant samarbetspartner för hyresgästerna. Uh, och Det är tack vare den här positionen som vi till exempel klarar av att uh, förlänga alla våra korta kontrakt med Tokmann i, i juni. Uh, och nu har vi inga korta kontrakt med dem mera. För det blir en intressant uh, uh, diskussion som man kan föra med dem. Och, det, uh, och, och man blir på något sätt en jämbördig uh, part. Och tack vare det här så blir det mycket lättare att få bankfinansiering. Man får bankfinansiering till väldigt uh, mycket, mycket bättre villkor än ifall man bara hade en liten portfölj. Och eftersom avkastningen ändå är densamma, men risken betydligt mindre, så hamnar man på ett mycket, mycket intressantare läge äh, i riskavkastningsprofilen. Äh, och därför ska fastigheter av den här typen ägas i stora, stora klungor och inte i små portföljer. Äh, för fyra år sedan såg vi att det fanns inga stora. Äh, men det började hända sig. Vi var inte de enda som såg det här. Utan alla stora pensionsbolag såg det här också, både i Sverige och Finland. Äh, så AP3 äh, hade redan tidigare startat äh, motsvarande portföljuppbyggande. Äh, de äger i dagens läge en portfölj för ungefär 12 miljarder, miljarder kronor äh, med fastigheter som är belägna både i Sverige och Finland av exakt samma typ som vi. Äh, AP1 har ett motsvarande upplägg med ICA. Alekta har ett liknande upplägg med ICA. AMF äger tillsammans med Varma från Finland en stor portfölj med motsvarande matbutiker i Finland. Uh, AP4 och Kåpan har motsvarande upplägg. Uh, förlåt, AMF äger på med Ilmarinen. Och Varma har ett motsvarande upplägg med Balder uh, från Sverige, uh, som äger fastigheter då i Finland och Sverige. Uh, så, så det var många som såg det här. Men det enda sättet att kunna dra nytta av den här situationen och uppnå den här riskavkastningspositionen som, som, som är optimal, så var genom att ha mycket, mycket kapital. Det krävdes uh, 2-3 miljarder kronor i eget kapital för att kunna bygga upp en portfölj. Så det var bara de här pensionsbolagen som klarade av att göra det. Men så är det inte mera. Nu finns Sibus. Vem som helst kan köpa en aktie. Den kostar uh, 107 kronor uh, i dagens läge. Så har man 107 kronor så kan man investera på samma villkor som tidigare stora pensionsbolag uh, kunde uh, enbart göra. Uh, och det här är, är det orsaken varför fastigheter av den här typen ska ägas i stora klungor och varför ett bolag som Sibus ska finnas på börsen. Uh, för det här ger en möjlighet åt småplacerare att kunna investera på lika villkor som de riktigt stora pensionsbolagen tidigare. Om vi sen tittar på varför man skulle egentligen alls vara intresserad av daglig varuhandel. Uh, som vi två aspekter som, som särskiljer dagligvaruhandel från all annan typ av handel. Och den första aspekten är det att vi är totalt uh, ocykliska. Den här grafen visar uh, linjen visar BNP-utvecklingen i Finland, BNP-nivån på olika år. Och Staplarna visar uh, matförsäljningen, dagligvaruhandelsförsäljningen uh, i Finland under samma period. Och vi kan säga att uh, 2009, när finanskrisen slog till som, som hårdast och, och BNP kraschade, så hände ingenting i matbutiksförsäljningen. Äh, äh, matbutiksförsäljningen växer som en rät linje 3% per år. Och det här är totalt oberoende av konjunktur. Och det här är en väldigt, väldigt viktig punkt. Äh, poäng. För det här äh, betyder att när vi oundvikligen nästa gång kommer in en lågkonjunktur, så kommer det inte att finnas någon som helst press på våra hyror uh, på grund av en svagare marknad. För precis som 2009 så kommer matförsäljningen att tuta att på uh, som tidigare och våra hyresgäster kommer att klara sig lika bra som tidigare. Och det andra det här innebär är också det att när vi har 100 av våra hyreskontrakt är... Uh, KPI-indexerade, alltså de indexeras med inflationen varje år. Så betyder den här 3-procentiga 3 tillväxten, vilket då är högre än vad inflationen har varit, så betyder det att de här hyresgästerna verkligen klarar av långsiktigt att betala de här hyresindexeringarna för deras egen business växer med ännu mer. Så det här är en viktig punkt. Det är det första som särskiljer mat och dagligvaruhandel från all annan handel. Totalt okänsliga för, för konjunkturen. Den andra punkten som är minst lika viktig är den att vi är också väldigt okänsliga för e-handel. Det är till och med så att matbutiker drar nytta av en växt, tillväxt i e-handeln. Uh, vilket är något totalt annorlunda än uh, all annan handel. Om vi först börjar med den negativa effekten av e-handeln. Uh, e uh, det här är något som allt, det skrivs väldigt mycket om i tidningar och, och så vidare. Och den här går ut på att man köper mer och mer mat på internet. Därför kommer det snart inte att finnas några matbutiker kvar. Uh, den uh, storyn stämmer inte. Och utgör inget jättestort hot. Uh, den totala volymen av dagligvaruhandeln i Finland är 17 miljarder euro. Samtidigt är den, är den totala volymen för Äh, dagligvaror som säljs på, på nätet, 50 miljoner. Det vill säga det är ungefär 0,3 procents äh, marknadshandel. Om vi då tänker att vi talar om en marknad som växer med 3 procent varje år, så är, är då totala näthandeln en tiondel av ett års tillväxt. Så det, det är alldeles obetydlig, äh, obetydligt. Äh, och därutöver så finns det knappt några aktörer i hela världen som lyckas långsiktigt göra pengar på att sälja dagligvaror på, på, på nätet. Och det är egentligen ganska logiskt när man börjar tänka på det. För att uh, om man köper en bok eller kläder uh, på nätet. Uh, så går det till så att man, man, man väljer någonting på internet. Uh, och sen får man det hemskickat till sig från ett centrallager till exempel i Tyskland. Och, och man får produkten direkt äh, hemskickad till sig. Och det fanns åtminstone en eller kanske två mellanhänder som inte behövdes i den ekvationen. Men när man köper mat på nätet så går det oftast till så, äh, för att kylkedjan ska hållas, att äh, maten äh, säljs och levereras från den närmaste matbutiken. Och det läggs till en mellanhand, någon som måste köra ut den och, och leverera den till äh, leverantören. Så därför är det så att det, det kommer alltid då och då äh, aktörer på den här marknaden. Men långsiktigt har ingen lyckats äh, göra pengar på det. Äh, men det finns en annan effekt som kommer från e-handeln. Och den handlar om det att när man beställer något på internet, äh, kläder eller böcker till exempel. Så det jobbiga med det är det att man måste sitta hemma och vänta på att få leveransen. Och man vet inte exakt när den kommer. Den kanske, kommer kanske de har meddelat att den kommer mellan klockan fyra och åtta. Så måste man sitta fyra timmar hemma och vänta på att få äh, varan levererade. Nu har matbutikerna i Finland, vilket de också gör i Sverige, börjat erbjuda äh, möjlighet att istället för att äh, beställa dina pr äh, produkter, äh, böcker eller, eller kläder eller något sånt äh, från vilken aktör som helst, och får de levererade hem, så kan du välja ett alternativ att få dem levererade till din närmaste matbutik. Uh, och det är därför att det existerande matbutiksnätverket fungerar också som en väldigt, väldigt bra distributionskanal för andra varor. Uh, och därför är det så, till exempel vid jultider, så finns det exempel på ICA supermarknader som man måste bygga ut, för att de har så mycket varor av andra sorters produkter, som folk har beställt till ICA butiken uh, inför julhandeln. Uh, och det här är en stor stark trend och det är en trend som växer. Uh, och det här gör att om man ser på e-handeln som en helhet. Så visst finns det en liten, väldigt liten obetydlig negativ effekt. Men det finns också en väldigt, väldigt stor stark positiv effekt av e-handeln. Som helhet förstärker e-handeln uh, betydelsen av de här fysiska butikerna uh, och, och, och minskar inte på dem. Och Det här är förstås någonting helt annat än för till exempel, äh, till exempel äh, externhandelsområden eller gallerior eller shoppingcenter. Så om vi tar och jämför med en galleria, ett stort äh, köpcentrum. Det här är en bild på ett köpcentrum i Polen som jag har på internet. Det har jag inte så jättemycket med. Det spelar inte så stor roll vilket köpcentrum det är. Men om vi jämför ett stort köpcentrum med vår portfölj, en massa små matbutiker, så kan vi se att ett, ett köpcentrum Uh, de har stora problem med e-handel. Man köper kläder och böcker på internet. Man behöver inte gå till ett köpcentrum och, och, och köpa dem längre. Och För att tackla det här problemet så har de börjat ta in andra typer av aktörer. De har biografer, de har restauranger, de har um, bowlinghallar och, och allt möjligt sånt. Och de håller på att konverteras mer och mer till fritidscentrum. Och Det här är ju jättebra. Men det gör dem samtidigt väldigt, väldigt cykliska. Dels har de ofta um, Uh, omsättningsbaserade hyror med sina traditionella hyresgäster som H&M och så vidare. Uh, och dels har de en mängd aktörer och hyresgäster vars hela business bygger på att det går bra i ekonomin och som kanske inte klarar sig om det går dåligt. Uh, så köpcentrum i dagens läge är både utsatta för e-handeln och cykliska. Samtidigt är vi då varken utsatta för e-handeln eller cykliska. Och ändå är det intressant att notera att ett köpcentrum går i dagens läge, och det här kan man fråga vilken som helst fastighetsrådgivare, så går ett köpcentrum i dagens läge att sälja till väldigt, väldigt låga fastighetsyielder. På 4 procent. Det här gör att om man har ett köpcentrums, uh, bolag som är noterat, om det handlas till substansvärde, så kommer den att klara av att betala bara 5 procent i utdelning. Årlig utdelning. Och den riktiga frågan är egentligen den att hur länge kommer den klara av att betala det här? Vad händer när nästa lågkonjunktur kommer? Vad händer när e-handeln växer? Kommer den klara av att betala det här tiden? Samtidigt värderas vår portfölj till 6%. En 50% i riskpremium. Uh, I mitt tycke helt i fel riktning. Och det här gör att vi kan dela ut 8%. Uh, och, och jag är ganska säker på att eftersom vi varken är utsatta för e-handel eller utsatta för marknadsvängar. Så kommer vi att klara av att betala den här 8% i framtiden. Och då är den enda frågan här, hur kan det här vara så här? Och jag tror att det är så att värderarna ligger kvar i den gamla världen, för fyra år tillbaka i tiden. Och ser på marknaden som att det här, ex, den här fastighetstypen är en fastighetstyp som en en hög risk, hög avkastning och ägs bara i små klungor. Och, därför och, och de har inte förstått att det har ändrats nu. Det är inte mera så. Fastigheterna ägs i stora, stora portföljer. Och därför reflekterar den här gilden. en risk som vi inte alls har. Och det gör att den här gilden blir helt fel. Men nu är vi på börsen. Så nu behöver man inte mera bry sig om vad man värderar. Sig igen. Nu kan var och en som investerar i aktien fundera. att Vill man hellre köpa en aktie som delar ut 5% med osäker framtid. Eller en 8% med säker framtid. Och min gissning är att när vi bara går ut och träffar investeraren på det här sättet. Så kommer den här värderingen att, att, att ändras. Men än så länge delar vi ut den här utdelningen. Det kommer vi att göra i framtiden också. Så det här var bakgrunden till, till bolagen. Då har vi tid för några, no, några siffror. Äh, vi introducerades i, i eh, mars. Och då sa vi att vi skulle göra två saker. Vi skulle eh, omförhandla vår eh, låneportfölj. Äh, vi hade en låneportfölj, äh, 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 alltså våra, våra banklån som vi har. Vi har tre olika äh, lånefaciliteter. Äh, och de, äh, de banklånen var upptagna i en tid när vi inte var börsintroducerade. Och vår tes var den att när vi väl blir börsintroducerade så kommer vi att vara en mycket, mycket mer attraktiv partner för bankerna också. Och Vi kommer att kunna få lån billigare. Så då sa vi att vi kommer att ta lån, vi kommer att sänka vår marginal och på det sättet kunna hålla vår totala lånekostnad, räntekostnad konstant. Men ha mera pengar med vilka vi kan köpa fastigheter. Uh, om vi då köper de här fastigheterna. Vi sa att vi kunde kanske köpa fastigheter för 100 miljoner på två år. Så då skulle vi med tiden kunna höja utdelningen. Uh, till och med med två procentenheter till. Uh, nu har vi gjort uh, två tilläggsförvärv. Ett som annonserades idag. Uh, vi har totalt köpt den för 47 miljoner euro. Så vi är halvvägs i det som vi sa att vi skulle göra. Uh, och det har bara gått ett halvt år. Och vi har lyckats omförhandla en av våra uh, uh, lånefaciliteter. Fått lägre marginal och, och längre maturitet. Dessutom har vi förlängt uh, sju uh, avtal med Tokmanni. Det var alla de avtalen som var kortare än fyra år, uh, uh, är nu förlängda med, uh, med, med Tokmanni. Uh, så allt har börjat uh, precis som vi Uh, som vi uh, hade, hade lovat. Uh, det här är de senaste siffrorna vi har publicerat. Vi kommer att komma ut med vårt uh, kvartalsrapport uh, i slutet av den här månaden. Uh, så till dess får vi leva med de här siffrorna. Det här visar läge vid uh, uh, juni månads uh, Det här visar den intjäningsförmågan som vi hade då. Uh, och genom tilläggsförvärv enligt plan då hade vi köpt för 16 miljoner euro fastigheten. Så har vårt driftnetto stigit med 2 och också vårt kassaflöde med 2 Om vi ser på vår balansräkning så har vi då och de här siffrorna är från slutet av juni. Så hade vi ett fastighetsvärde på 268 miljoner euro seniorskuld Ungefär 40 procent, 308 och en juniorbond äh, för 135 miljoner, det vill säga 18 procent. Så 58 procent är vår loan to, to value. Och någonstans kring 60 kommer vi att hålla den. Äh, vi hade 16 miljoner euro i kassa, vilket gjorde att vårt EPRANAB var 341, alltså 11,0 euro per aktie. 8 procents utdelning på listningspriset. Vi betalar kvartalsvisa utdelningar. Vårt första räkenskapsår var brutet, så det tog slut i slutet av juni. Och det möjliggjorde det att vi kunde starta, börja, påbörja utdelningen genast efter det. På bolagsstämman i oktober beslöt vi att ändra räkenskapsperioden till kalenderår. Så redan efter har vi kalenderår och det betyder att vi har en ny bolagsstämma på våren. Och man kan inte besluta om utdelning äh, för en tidpunkt som, som händer efter följande bolagsstämma. Så därför har vi bara beslutat om tre utdelningar. Äh, den som den skedde, den som kommer att ske nu i slutet av året och den som sker i slutet av mars. Sen är det nästa bolagsstämma som fattar beslut om, om de följande. Äh, 0,2 euro äh, per kvartal per aktie. Så det blir 0,8 för ett, för ett år, vilket är 8 procent på, på, äh, äh, på listningspris. Uh, börskursen har varit väldigt, väldigt stabil. Uh, kursen är noterad i Sverige, så den är noterad i kronor. Men det är det enda som är kronor i hela bolaget. Så man borde varje dag översätta det till euro, för att, för att se om kursen de facto har stigit eller sjunkit. Väldigt, väldigt stabil. Uh, när vi kom ut med vårt resultat, där vi, där vi då bekräftade att vi kommer verkligen att göra utdelning, som vi hade lovat, så steg den lite. Så nu är vi uppe en... Vi är uppe en... Uh, 5-6 procent i dagens läge till, jämfört med, med uh, listningspris. Rätt så hög uh, volym, ungefär uh, närmare 4 miljoner kronor per, per dag uh, har ha handlats uh, och handlas hela tiden. Våra, våra mest uh, uh, aktiva månader volymmässigt var, var augusti och september. Uh, så det har varit väldigt, då var det en 6 miljoner kronor per dag som, som handlades. Um, så Väldigt nöjda har vi varit.